Jag ska här bestämma sträckan X och sträckan X. Vad är det för sträcka? Jo, det är den här sträckan. Så. Och Hur gör jag den? Jo, då ser jag här att den här vinkeln som finns här, den är lika stor som den vinkeln. Och Den här vinkeln som finns i toppen, den finns både i den lilla triangeln och i den stora triangeln. Alltså är de här båda trianglarna likformiga. Så... Trianglarna är likformiga. Och då är det så här att likformighet då ger att den här, som är den längre av de båda kateterna, det här är en Mindre kateten och det där är den längre och den här vinkeln är störst eftersom det där är hypotenusan. Så den längre av de båda kateterna X, förhåller sig till den längre av den här stora triangelns kateterna, alltså 11,7. På samma sätt som den korta kateten här som är 2,6 förhåller sig till den till den korta i den stora triangeln, alltså 7,8. Jag multiplicerar med 11,7 på båda sidor så får jag att x är lika med 2,6 multiplicerat med 11,7 delat med 7,8. Och så tar vi fram räknedosan på den här. Skriver 2,6 multiplicerat med 11,7 och delar det med 7 8, så där. Och Då får jag lika med 3,9 och enheten är centimeter. Så svar. Sträckan X är 3,9 centimeter lång. Så där.